Har du inte råd att bo kvar i din bostad i och med de kommande nedskärningarna? Det upplever i alla fall flera unga vuxna som har ockuperat Mejlans gård i Helsingfors. De är här för att demonstrera regeringens nedskärningar kring boendestöd. Nedskärningarna kommer även att påverka social- och hälsovälfärdssektorn. Ända sedan förra veckans måndag har ockupationen på Mejlans gård varit igång. Vi kom hit för att själva se vad exakt som pågår och ha en möjlighet att tala med människorna på plats. Mä oon Max Werner. Mä oon työtön, joka on hakenut työttömyysetuutta, mutta oon nyt puoli vuotta elänyt toimeentulotuella ja toivottavasti ensi kuussa tulee päätös. Tvånget att leva på stöd är en verklighet för många invånare i Finland. Både studerande men även andra som till exempel arbetslösa. Att ockupera en byggnad kan låta radikalt, men vissa kan se det som det enda sättet att påverka. Tämä tukee mun arvoja sillä, että mä käytän suoraa toimintaa oman tilanteeni parantamiseksi. Gemenskapen syns klart på plats och gruppen ordnar program för alla som vill delta. Ockupationen vill stå upp för de som lever på stöd, men därmed ska också spelreglerna vara klara för alla. Me ollaan alusta alkaen käytetty täällä tilassa turvallisen tilan periaatteita, joka tarkoittaa sitä, että ei olla ikäviä toisillemme, eikä oleteta toisistamme turhaan mitään, eikä varsinkaan kysellä, mitä toisten housuissa tapahtuu. Ockupationen har redan pågått i över en vecka och vi får se hur länge den varar.